Idag på fredagen så ska Huddinge IF spela eller träna på konstgräset, och anledningen är att vi har match på söndag på konstgräs borta mot Karlslund. Det var på konstgräset vi hade premiär, och det var mot Karlslund, och då gjorde Edward Owusu, mittfältare i Huddinge, sin debut. Är det något du kommer ihåg från den matchen? Ja, jag kommer ihåg från den matchen, och anledningen till det är för att jag gjorde 2 frisparksmål. Så jag kommer ihåg. Ja, det var det som räddade poängen åt oss. Det var 2 jäkligt snygga frisparksmål, och jag har sett på träningen att du kör extra träningar på frisparkar, men du har inte lyckats för nu senast mot Konya, då satt du en också. Ja, exakt. Det var lite måltorka med frisparkar, men det var skönt att göra nu senast mot Konya. Mm. Vad tycker du själv om den här tiden när du har spelat här i Huddinge då? Hur har det funkat? Ja, för mig har det funkat bra ändå. Alltså, jag har fått spela och liksom en del av laget, och det känns skönt liksom. Och liksom, jag har fått chansen här och jag har tagit den, och det känns bra. Ja, jag vet att det har varit prat lite grann om det här konstgräs kontra då naturgräs som vi har här. Att har du haft lite svårt att känna dig hemma på naturgräset, eller är du mer van att spela konstgräs? Ja, jag är mer van att spela konstgräs, men som du säger, alltså, i början av säsongen var det svårt att spela här på Källbrink. Det var lite studsigt och så man var inte direkt vän med bollen, men nu har gräset blivit mycket bättre och sen nu känns det mycket lättare. Ja, jag tycker du har vuxit in i uppgiften och verkligen tar tag i spelet på mittfältet, och det är skoj att se. Vi hoppas på att det rullar på under hösten nu också. Och Karlslund, konstgräs, Örebro på söndag. Vad ska vi ha för förväntningar? Vi förväntar ju att gå dit och liksom ta 3 poäng. Så det är därför vi är här idag och liksom tränar lite nu på konstgräs för att förbereda oss inför söndagen. Och vi hoppas att vi går dit och tar 3 poäng. Det låter jättebra, det hoppas jag också. Och du ska ha tack och lycka till. Tack.